Hej igen. Sommaren är här och nu ska vi snacka med Patrik att är det sommarlov redan på finansmarknaden redan. Vad tycker du att är det lugnt där eller kommer det att vara lugnt? Blir det aldrig lugnt? No, inte har det varit hemskt lugnt. Det här är på sista tiden. Det har hänt massor med saker och egentligen så inte har väl finansmarknaden sommarlov på det sättet och om den har någon bit som är lugnare så är det säkert då i början på augusti kanske när Central-Europa och USA har sin semester. Ja, de har inte nu börjat riktigt. De har inte riktigt börjat ännu. Ja. Och vi har en massa händelser som är på väg här liksom, nu de följande veckorna så det här, intressant blir det. Ja. Fortfarande. No, räntorna har fallit kraftigt i USA igen och faktiskt även i Europa. Man tänkte att de skulle inte kunna falla mera i Europa, men de har ändå kunnat göra det. Och marknaden i USA väntar centralbanken att sänka styrräntan ganska snart och kraftigt. De har senast höjt i december, så att det tog bara 6 månader att man började tänka räntesänkningar. Men att sysselsättningen där ligger på ganska stark nivå. Varför behövs det nu att sänka räntor i USA? Ja, det kan man faktiskt fundera att varför centralbanken borde sänka räntorna. Som du sa så går ekonomin ganska bra, men att nu finns det ju tecken på att det börjar luta åt det sämre hållet. Handelskriget har pågått nu igen. Det här en stund i liksom en sån här lite allvarligare form och det har en ganska stor inverkan på sån här liksom tillit på att hur bra det går i ekonomin. Företagen börjar vara ganska oroliga och det syns lite på alla fronter. Och faran finns ju att det börjar också synas på att företagen börjar skära ner på kostnaderna och kanske liksom i något skede börjar säga upp folk och det skulle ha en inverkan på konsumtion eller privata konsumtionen. Så att centralbankerna försöker säkert liksom få till stånd en sån här omgivning där den här tilltron till marknaden eller tilltron till ekonomin skulle hållas ganska liksom på en stabil nivå och att det inte skulle börja liksom bli sämre den vägen. Ja, de visar att de är färdiga att göra saker ifall det behövs. Ja. No, vi får se att om det händer att det som är bra förstås för investerarens synvinkel är det att fallande räntor stödjer naturligtvis aktier och har gjort den i senaste året ganska kraftigt. Och även om nyhetsflöden har varit minst sagt svag. Så att till exempel som du sa, att förhandlingar vad gäller handelskrig mellan Kina och USA har inte riktigt gått åt rätt håll alls. Även man kan säga att det har blivit värre nu. Att sannolikheten att vi får någon lösning har minskat. Det här minskar och det är klart, Trump har kört med sin väldigt tuffa politik och liksom försökt köra eller liksom tvinga Kina att ta en deal. Så märker det lite som om det här, han skulle ha gått lite för långt och kineserna skulle liksom vara färdiga att backa ur hela dealen och kanske till och med bli och vänta på en följande president som skulle kunna vara liksom lättare att handskas med. Svårt att säga om hur det går till slut sen, men riskerna har nog ökat här liksom. Det ser ut att marknaden är inte lika intresserad av handelskrigen heller nu. Att den är en viktig sak, men att det ser ut att aktierna har varit kanske överraskande starka nu. Att det finns fortfarande de där sakerna som stödjer aktier som vi har förstås pratat många gånger tidigare. Att väldigt låg räntenivån och hela det där som... Så att man kunde ha tänkt sig att aktierna hade fallit. Ja. Aktierna följde ganska kraftigt i början på maj, eller första halvan av maj. Men att så kom liksom, både centralbankerna komma ut med sådana här liksom, utsäganden att det här de är färdiga att göra och stödja ekonomin och stödja marknaden. Och det gjorde att
att marknaden återhämtar sig väldigt snabbt. Och nu är vi lite i en sån här liksom balansgång, att vi har de där negativa sakerna, men så har vi också den här liksom väldigt positiva från centralbankerna och kanske till och med finanspolitiken från politikerna. Ja, att de är färdiga att göra investeringar. Det kan vi se här i Finland också. No, till och med här i Finland. Så det här. Och annanstans i Europa också, USA, Kina, alla liksom gör någonting och gör säkert mera ifall det behövs. Så att det finns ett stöd för liksom ekonomin och finns ett stöd för aktierna. Ja. Men trots de här alla liksom motgångarna. Och just det att det finns inte riktigt alternativ på det sättet att tidigare i tiden man kunde investera i obligationer och få en sådan stabil, helt okej avkastning, men speciellt i Europa det är inte riktigt en alternativ. Nej, om man nu lånar sina pengar och tyska staten för 10 år så får man en negativ ränta på minus 0,3%. Ja, det låter inte himla attraktivt. Nej, många gör det ändå. Många gör det ändå. Såklart, liksom, största delen av de som gör det är tvingade till det via liksom olika liksom, regulation. Men vad gäller dollarn, alltså att även om man nu väntar att det kommer räntesänkningar i USA, att dollarn har varit hyfsat stabilt mot euro, att den har handlat nu där 1,12 runt nivån ganska länge. Lite överraskande att den har hållit så bra. Man har lite kanske förväntat sig att det skulle synas någon sorts svaghet i dollarn också, men att det speglar säkert det också att ECB, trots att Europeiska centralbanken inte har möjlighet att sänka räntorna på samma sätt som Fedden i USA har, så det här, så de är ändå färdiga att göra alternativa åtgärder ifall det skulle behövas. Och det finns liksom den här andan av en väldigt lätt politik. Finns också så här att det här som påpekar åt svagare euron. Ja. Och Europeiska centralbanken hade möten förra veckan och de påpekade där också just det där att de ser kanske lite svagare ekonomin i framtiden och det kan förstås betyda det att de skulle kunna börja om det där goen, alltså att köpa statsobligationer. Finns det resten statsobligationer kvar att köpa? Har de köpt allt redan? No, de har ju köpt en väldigt stor del, men klart liksom, det finns obligationer kvar att köpa, men i så fall så de tränger ut andra placerare från den marknaden i en viss mån, men det här, det, för att kunna köpa mer så skulle det krävas också att de ändrar på den här liksom reglerna kring det här köpprogrammet. För att det här, till exempel just i tyska det här statsobligationerna så kommer gränserna att hur mycket man får äga av liksom olika lån så kommer ganska snabbt emot. Det kan bli ett problem. Sen i och för sig så kan man tänka sig att ECB kanske hittar några andra papper som de skulle kunna köpa. Eller kanske kommer med någonting nytt. Att kanske det där goen, det är svårt att säga om det har faktiskt hjälpt ekonomin eller inte, att man inte riktigt vet. Eller. Nej, det är väldigt svårt att säga, och eftersom det är omöjligt att veta att om de inte skulle ha gjort det, att vad som skulle ha hänt liksom, det. I det fallet. Ja, vad gäller vår allokering, hur ligger vi där? No, vi har under hela våren tagit riskerna ner i portföljerna. Vi började en ganska stor övervikt och så småningom, steg för steg, så har vi blivit försiktigare här under våren. Just nu så ligger vi väldigt, väldigt liksom, så där balanserat positionerade. Vi är neutrala i aktier och det här är färdiga egentligen att röra på oss i båda riktningarna ifall marknaden dyker ner utan att liksom omgivningen ändras hemskt mycket, så kan vi köpa aktier ifall marknaden stiger ganska kraftigt utan att någonting sådant liksom riktigt liksom fundamentalt har ändrats, så kan vi bra börja sälja bort aktier. Det här, just nu så har vi ingen kraftig syn på att vartåt det lutar åt som följande, utan det finns liksom saker som kan köra den här marknaden uppåt och det finns saker som kan köra den neråt, och därför så är vi ganska försiktiga för tillfället. Precis, okej. Okay. Som passar kanske ganska bra för en sån här sommarmarknad. No, det stämmer, det är sant. Hej, jag tror att det var allt som vi hade den här gången. Tack att ni kollade videon igen och ha en riktigt skön sommar. Tack och hej. Hejdå.